norr om Stockholm. Frågan var alltså var Rosersbergs slott fått sitt namn ifrån. Rätt svar är alltså C. Ätten tre rosor. Slottet byggdes av greve Gabriel Bengtsson Oxenstierna och han gav slottet det namnet efter moderns familjenamn, tre rosor. Det visste Carolina Zetterberg i Malmö. Grattis! God kväll, kittet kommer hemskickas till dig så fort det bara går. Grattis ännu en gång. Ja, nu så ska vi alltså följa med Tara Moshisi till Rosersbergs slott som varit stängd under pandemin, men Tara som älskar den här typen av miljöer har lyckats få till en exklusiv visning för oss och för er där hemma. Så länge jag kan minnas har jag drömt om att en dag få vakna upp och plötsligt befinna mig i en Jane Austen-roman. Ja, tänk om man kunde få bo så här. Som barn älskade jag sagor om riddare och prinsar och prinsessor i pråliga palats. Och nu, som vuxen, slukas jag totalt av kostymdramer som The Crown och Downton Abbey. Slott triggar min fantasi. Jag önskar väggarna kunde berätta vad de hört och sett. Vilka har bott här genom åren? Vad gjorde de om dagarna? Var de lyckliga? Nej, nu är det dags att vakna ur dagdrömmarna och istället uppleva slottslivet på riktigt. Idag ska jag besöka Rosersbergs slott som ligger här. Precis vid Mälaren, strax norr om Stockholm. Och för att lära känna detta kungliga slott har jag hjälp av två experter. My Helsing, forskare inom monarkins historia på Stockholms universitet. Och Lars Ljungström, förste intendent vid Kungliga husgerådskammaren. Och det här slottet det brukar vara öppet för allmänheten, men nu så har man hållit stängt under corona. Men idag så ska de slå upp portarna bara för oss. Vi ska få en exklusiv rundtur. Wow, vilken otroligt pampig tavla. Och här ser vi faktiskt slottet som vi är i just nu. Men när byggdes Rosersberg? Ja, egentligen byggdes det redan på 1600-talet. Men det är inte så mycket 1600-tal som man ser när man tittar på slottet idag. Därför att det är helt och hållet präglat av vad som gjordes av Karl XIII och till stor del innan han hade blivit kung. Karl XIII var alltså Gustav III:s yngre bror. För när ska det här föreställa i tid? 1805 ungefär. Ah. Ja. Och vilka... Man kan se här också att slottet var gult på den tiden, att det blev vitt först på 1800-talet. Mm. Och en annan sak som kanske är viktig också, och som jag tänker är viktig att veta om Rosersberg, det var att det har inte varit bebott av kungligheter så väldigt länge, utan det var från 1760-talet till ungefär 1860. Och sen så har det varit som i en törnrosasömn. För så länge som kungligheterna har bott på slottet så har de ju moderniserat och förändrat och anpassat. Mm. Så att för oss som historiker och konstvetare, konsthistoriker, så är det liksom, det här är ju mumma. Mm. För det är som att tiden har stått stilla. Mm. Jag ser att det glittrar i mina ögon. De kungligheter som är allra mest förknippade med Rosersbergs slott är alltså hertig Karl och hans fru Hedvig Elisabeth Charlotta. Kanske är de mest kända i historieböckerna för att de säkrade tronföljden genom att adoptera fransmannen Jean-Baptiste Bernadotte, den första i ätten Bernadotte att bli kung i Sverige. Men Hedvig Elisabeth Charlotta är också känd för sina dagböcker som finns kvar än idag. Här är hon, Hedvig Elisabeth Charlotta. Och hon var ju fru till hertig Karl, blivande Karl den XIII. Och de är lite av doldisar i svensk historia, för de var ju bara kung och drottning under 9 år. Och Karl hade direkt härifrån sin sängkammare en spiraltrappa som leder upp i slottets bibliotek på översta våningen. Vi ska nu kanske inte gå just den vägen för den är inte så praktisk i våra dagar, men den mynnar alltså rakt upp i bibliotekssalongen ovanför här.
Vet man om de hade ett lyckligt, kärleksfullt äktenskap? Alltså, det sägs ofta att de inte var särskilt lyckliga. Men det... Så, när de bodde på Rosersberg och den korrespondens som finns härifrån, så när de är lite äldre, när hertig Karls erotiska eskapader har lugnat sig lite grann, så fanns det liksom en bättre grogrund för att makarna skulle kunna umgås överhuvudtaget. Mm. För det var, alltså, som många män och kvinnor på den här tiden, så hade de hade separata kärleksliv. Vet man om hon också hade några älskare vid sidan av? Det vet man att det hade hon. Många. Och det, som gift kvinna var det inte så problematiskt faktiskt att ha älskare. För då, det var ofta så att om man fick barn utanför äktenskapet, så erkände maken dem. Så att det var inget problem. Detaljer om kärlek och familjeförhållanden, ja, det lämnade Hedvig Elisabeth Charlotta utanför sin dagbok. Men däremot skrev hon insiktsfullt om hovlivet och om det politiska maktspelet. Så det skulle kunna vara så att just den här sekretären, det var där hon satt och skrev sina dagböcker. Det skulle mycket väl kunna vara. Hon slutade skriva ungefär ett halvår före sin död. Hon förstod nog att slutet var nära. Och hon la hela manuskriptet i en kista som låstes. Sen så tog hon två förtrogna vänner åt sidan och så gav hon kistan till en som heter Bonde, som var anställd i hennes hov, och sen gav hon nyckeln till Erik Rut, som var också en vän och hovanställd sen ungdomen. Och så sa hon att den här kistan får öppnas om 50 år. Och det var precis det som skedde. Då var det Carl Karlsson Bonde som hade kistan och som fick nyckeln och kunde börja ge ut det här då i slutet av 1800-talet. Och jag måste visa dig en sak, Tara. Mm. Här. Alltså, de här sängomhängen, bara att det här är liksom från hertiginnans tid. Mm. Att det är hon som har beställt dem, hon och hennes man. Men vad jag har sett i hennes korrespondens är att med största sannolikhet så har hon och hennes uppvaktning gjort de här. Jag som älskar böcker är förstås lite extra nyfiken på biblioteket. Här är biblioteken rum där man läser, arbetar och faktiskt använder böckerna som står i biblioteket. Det är inte någonstans där man dricker sherry och pratar. Och det är alltså ganska typiskt för de svenska kungliga slotten. Det finns alltid ett bibliotek och det finns alltid ett arbetsbord i biblioteket för de kungliga. Mm. Så att det där väldigt fina skrivbordet, sen gustavianskt, som också stod här på Karls tid. Det är inte en prydnadspjäs, utan det är faktiskt en arbetsplats. Det ska man ha klart för sig. Så man kan tänka sig att han gick omkring här och så valde han kanske vilken fackbok han ville läsa för dagen, eller vilken roman som han bara ville fördjupa sig i. Och så tog han hit dem och satt här och läste i ljuset av ett brinnande stearinljus kanske. Idag har jag fått resa tillbaka i historien och på vägen fått med mig fler ledtrådar om hur det kunde vara att bo här under 1700- och 1800-talet. Och tanken på att tiden nästan stått stilla här på Rosersbergs slott är verkligen svindlande. Och nästa vecka så fortsätter Tara sin slott.